Tolnol Otta, Emil uppskattar att kostnaderna för hans bil varje år uppgår till 25 000. Jag skriver kanske kostnaderna i x. Brukar vi använda x. Så har vi 25 000. Och därmed 20. Jag har skrivit här kostnaderna varje mil x där. Så varje mil. Det här är årets kostnaden. Men i er bok, anta att han kör x mil under ett år. Ställ upp ett uttryck som ger Emils genomsnittliga bilkostnad per mil. Så jag måste dividera också det med hur många mil Emil körde per år. Så han körde 100 mil per 1000 mil kanske säger vi. Per år. Så har vi 25. Det är inte normalt. Kanske normalt är 1500. Men det, vi kallar det 20. Multiplicerar med 1000. Dividerar med 1000. Så har vi 20 000. 25 000. Vi har 45 000. Dividerar med 1000. Så har vi 45 kronor per mil. Bensin kanske är hälften där, bensin redan. Hälften är slitage och alla. Ja, om ni har som här bil så 45 kronor per mil. Det är inte så dyr om man säger så. Per år. Jag menar det per mil. Och 45 000 per år. Om ni kör 1000 mil. De andra kör 1500 mil. Jag tror jag kör 1500 mil per år. Så det måste vara dyrt. Per år. Aj, aj, aj. Ja, så kan det vara.